absolut just den, det, ja. Mm. Det sitter förmodligen mera, ja. Mm. Och, hur vet du om den är god? Exakt, nu, ja, spelar ingen roll. Grejen är, kommer det tillbaka, blir det mera problem, ja, gammal katt. Jag har gjort ett försök nu här, ja, nu gör jag lite mer rent, jag kollar lite mer att det är öppet, ja. Så kanske försvinner dessa besvär. Han har fått antibiotika som skyddar hela området. Blir det bra? Bra. Mm. Blir det sämre? Vi var ju redan här inställda att vi skulle ta bort. Vi har gett honom en chans, vi har fått Butti som satt där, ja. Ja. Så, det finns inget annat som jag kan göra just nu. Det finns möjligheten att öppna hela örat och skära ut allt. Ach, jag har gjort det en gång, det är bara elände. Är det tumör, det kommer tillbaka. Ja. Det är mycket plågeri för så, det gör jag inte. Jag hjälper honom med det här. Och de har inte så mycket ont när det här är klart. Så ja. Mer en lättnad. Ja, en lättnad, exakt. Mm. Ja. Gullig. Hur gammal är han? 12 år. Ja, ja så... Jättefin. Ja, det är han. Nu är det även tandsten som jag måste ta. Det gör jag sen. Ja. Se till om du behöver hjälp. Ja, tack. Ja. Jag skulle bara säga, det behöver inte vara direkt så sterilt allt det här. Det är smutsigt i alla fall, förstår du? Precis. Och han har fått antibiotika. De hjälper sen inifrån. Om du skulle liksom. Oh, ja, ja. Mm. Oh, ja, ja. Hoppa, va. Tack. Så, nu tar vi mycket blod som kommer här, men det kommer också att försvinna. Har vi fått den där elaka grejen? Där. Might go to the inner ear. Vad folk ser det ut så. Let's do it. Now I need something for your eyes, I think. No, I'm sleeping. Oh my god. I'm going to try to do a little bit more for you. A little bit more. So, this is good to find this thing. So. Much better now. Okay. Okay. Sluta blöda. Bra. Ja, då var det nog från den då. Ja. Mm. Jo, kanske.